Ja, femte segern för kvällen. Wow, vilken afton. Ja, verkligen. De har en jätterolig kväll såklart. De har ju varit fantastiskt bra hästarna. Och, ja, det är, man får bara njuta. Du är ju rutinerad och allt det där, men hur många har du tagit på valla en och samma kväll tidigare? Ja, men jag ska tippa på att jag har vunnit 3 någon gång. 5 är definitivt ett rekord. Ja, absolut. Jag tror jag aldrig har vunnit 5 tidigare heller. Så att det är ju extra kul att vinna på valla. Det är hård konkurrens och det är liksom väldigt bra tävlingar idag. Så. Ja, jag vill skoja. Ja, men verkligen. Nu måste vi prata om kapten Brodde också. För den här hästen har ju verkligen, verkligen höjt sig ytterligare ett snäpp. Då. Har ju varit bra hela tiden, men ännu ett steg. Ja, jag håller med. De här 2 sista starterna har varit riktigt bra. Så att han verkar ju under utveckling och han har väl alltid lovat gott. Men nej, de här 2 sista loppen har känts jäkligt bra. Vad kände du under loppet idag? Ja, det kändes tryggt. Kom till ledningen och sen ja, han tassade på det 13 första varvet utan att det kändes som det gick så fort. Så att, det är finast. Det måste vara en jäkla god känsla att sitta så där och veta att man har så pass mycket kvar. Ja, men det känns väldigt bra. Det känns ju att det är väldigt bra motor igen. Stort grattis till det här. Tack så mycket. The Owners Trophy går till kapten Brodde, Team Normos tränare Magnus Ajuse i sulkyn.